Olsson, bra skott. Gravius lyfter in den där bollen och den går till. Ja, det är ett bra läge för Edvardsen. Här kommer Benny Traoré. Bra läge för Traoré som kan avsluta. Ganska ensam, skickar bollen ut på kanten. Här kommer Kristoffer Lund Hansen. Har med sig Bengtsson där i mitten som nickar. Absolut sista som händer utav den första halvleken. Häckens möjlighet här. Nickas undan. Här kommer läge för Jonas Toivio. Facetas lyfter bollen mot Bengtsson som nu kan utmana. Han brukar vara bra på det här, Bengtsson. Prova med skott. Jeremejeff, bra spelat. Här kommer en väldigt fin möjlighet. Inboll av Tobias Karlsson, Målemark kan släppa bollen till Benny Traoré som är ren. Benny Traoré! Efter magiskt förarbete av Patrik Målemark så släpper han bollen till Benny Traoré som trycker dit 1-0. Och den unge ivorianen gör sitt tredje allsvenska mål. Titta här. Här kommer Vålemark för 2-0. Fintar och skjuter i mål. Alltså där kan man också göra fotbollsmål. Som Patrik Vålemark. Vilken härlig, härlig dragning. Ja, jag var helt säker på att han skulle skjuta i första läget. Här kommer passningen för Jeremejeff som inte är offside. Jeremejeff, oj, åt att nicka. Och då är matchen över. Häcken vinner med 2-0. Men fick slita hårt mot Degerfors. Och där Benny Traoré och Patrik Vålemark gjorde varsitt mål.